Hej och välkomna då, tänkte jag, inte göra en Fortnite-video. Jag vet att det har varit mycket Fortnite på senaste tiden. Och det var typ ett år sedan ni såg mitt ansikte. Men idag är det hockey som gäller. Idag är det vilka puckar, alltså sådana puckar, som jag inte använder. Som är, jag tycker är värda mycket typ. Men inte värda mycket. Jag skjuter inte med dem. Så, alltså de är i mitt rum och står på en vägg. För att jag har dem som prynade. Alltså vi kan typ sänka lite. Nu blir det för mörkt. Så. Vi kan börja med den här då. Vit runt här. En TV3-puck. Som vi spelar med. Och så står det här. Victor Nilsson. Thief versus Malmö Redhawks. Hat trick. Och så står det vilket datum. Jag fick den här när jag gjorde hat trick på en match. Så nämner den. Sen den här fick jag när jag spelade mot Tjeckien. Ja. Liksom. Och den här köpte jag med en liten gubbe på. I Malmö Redhawks. Och den här. Det är märket på Malmö Redhawks. Så den är inte så speciell. Den ska jag framme där. Och sen det bästa laget. Frölunda. Ja, samma sak där. Och sen mitt egna lag. Väldigt nice. Och det är favorit NHL-laget jag gillar. Och sen en puck. När jag var och kollade på... VM. Hockeyallsvenskan fick jag pucken. Matchpucken. Officiell matchpuck. Den här har jag fått signatur av Henrik Lundqvist, världens bästa målvakt. Och den här av Joel Lundqvist. Och den här har jag fått en in match på SHL. När jag var och kollade på Malmö versus Frölunda. Så tack för den här videon. Vi hörs i nästa video. Som kanske blir på Fortnite eller NHL. Jag vet inte, men vi hörs.